Du, Bubblan, Bob, Liv. Ja, det man får inte byta karaktär. Jag spelar där man Han spelade Akuma. I rampan? Ja, först Gry och sen Akuma. Varför? Vi röstar om att... Men skitsamma, han kommer inte... Han får spela Sean, det är väl det bästa. Alla tänkte. Joel. Det är en bra grej. Man lackar på Crimson för. Eller, jag förstår varför lackar på Crimson. För att någon särskild anledning. Det blir nästa största. Ja, men nej. Jag bara tänkte om det var något nytt. Han håller på med skit hela tiden. Därför Kiva på mig och frågade idag om jag visste vad som hade hänt. Men han är så jävla... Jag fattar inte vad han gör. Ja. Det var jag trodde det var något nytt. Nej, då så. Det var det isen på. Det var allmänt. Ja, nej alltså. Du vet ju hur det är. Ja. Men jag tänkte om det var något nytt stort som hade hänt.